Man var ju relativt ung då, jag var väl 26 år då när Rolf och jag var i London, det var 1919. Rolf och jag bodde tillsammans, vi hade en dubblett, vi bodde uppe i Piccadilly Circus. Och jag gick ut om dagarna och min engelska det var ju detsamma som plus minus noll. Men jag gick ut i alla fall och gick i affärerna och köpte slipsar och lite grejer och sådär. Så när jag kom upp en dag till Ernst och säger att nu ska du tro Ernst att nu är det ett helsk event. Vadå då, svarade han. Jo, du förstår, nu har tyskarna minerat Nordsjön fast det var fredslut. Så vi kommer inte hem igen. Ja, så hur så då, svarade han. Jo, det springer sådana sandwichmän på gatorna och i synnerhet uppe här vid Piccadilly Circus. Där det står 100 000 miners ut. Jag visste ju inte då att miners betydde gruvarbetare, att det var 100 000 gruvarbetare som hade gått i strejk, utan jag tog för givet att det var tyskarna som hade minerat Nordsjön. Men både Rolf och jag, vi kom välbehållna hem till Sverige igen. Vi arbetade ihop i 10 år, han och jag. Utan kontrakt. När jag började hos honom så frågade han, vill du ha kontrakt? Nej, så vad ska det vara nödvändigt för? Ska vi säga att det är ett ord mellan två karar, sa han. Ja, det säger vi, sa jag, och det höll i 10 år. Sedan skildes våra vägar.